Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska ni få följa med mig när jag målar med gouache. Och ja, alltså blir det här en speedpaint video. Jag hoppas ni kommer gilla den. Jag har sett fram emot att få visa er den så himla mycket. Men innan jag kör igång och målar så tänkte jag visa er vilket material jag kommer använda i den här videon. Moleskin akvarellblock size A3. Men jag kommer måla på ett helt uppslag, så det kommer bli en jätteavlång bild. Färgerna jag använder mig av är det här 15-packet gouache studio färgerna från Carandacre. Alltså jag har ingen aning om hur man uttalar det, så ja, den här helt enkelt. Och ja, nu är det lite kladdig inuti för att nu har jag inte tvättat av färgerna och sådär, men ja. Pan pastell i guld. Och en vit vanlig Posca-penna med en rund spets. Nu hoppas jag ni är sjukt taggade på att kolla på den här videon. Ja, som sagt, är jättetaggad på att få visa er den. Så nu ska jag sluta prata så får ni kolla när jag målar istället.